Jag heter Britt-Marie Olsson och är från Vemdalen och kallas även Bibbi. Och jag har jobbat här på jaktstugan i cirka 35 år. Och vi har servering här uppe och hit kan de då ta sig vintertid med skidor för egen maskin. Eller också kan de torka efter vässlan eller åka inuti. Och sen är det väldigt många som åker snöskoter upp hit. Och då kan de komma in hit och fika eller då sitta framför brasan och värma sig. Och det är väldigt fint, speciellt soliga dagar, då kan man sitta ute här och mysa i solen och titta på den fina utsikten här uppe på fjället. På sommaren när vi har stängt stugan, då finns det raststugor som man kan ta in i och elda och sitta i om det skulle bli dåligt väder. Men annars är det ju utsikten på sommaren och man kan sitta och titta ut och vandra och se lite rivbor och skogen. Lugnt, fridfullt och fin utsikt.